Tjena allihopa! Idag ska jag göra mini-jul. Lite julskinka, sött cornbread och fudge. Nu kör vi! Alrighty. Julskinka-dags. Jag köpte en rimmad skinka. Jag kan aldrig tänka mig att jag köper någon kokt skinka. Alltid köper rimmade. Du måste ta bort svålet bara. Så var försiktigt. Lägg kniven i och när du skär det har kniven uppåt lite grann. Så du skär inte bort fettet. Den är jättegod och det vill man spara. Sen känner av, ibland finns en liten bit kvar som syns inte men det känns sådär. Och bara ta bort det. Och sen får det få en fin utseende. Vill man skåra det så här. Ja. Den här var 4 kilos bit, så det kommer att ta en bra stund i ugnen. 3 timmar tog min i 150 grader. Ja. Lätt värt. Men då kan vi preppa allt annat. Här är glazen. Alla recept i beskrivningen. Men det är lite svårt med de här kryddorna. För att det är inte så mycket. Det är ungefär 1 gram var. Men jag visar er exakt hur mycket jag har använt. Och det här är muskot. Och sen var det lite kanel. Lite ingefära. Lökpulver. Och lite cayennepeppar. Sen apelmos. Och vinäger. Och det blir en perfekt glaze. Jag älskar att glasera skinka. Glazed ham till jul. Det är grejen för mig. Och du ser konsistensen där. Så jo, spara det till senare. Och vi gör en liten honey mustard till skinkan här. Det är bara senap, honung och ättika. Kan använda apelcidervinäger också. Jag hade inte hemma men vanliga ättika funkar bra också. Lite rinnig, lite tjock. Sen ska vi göra lite fudge. Min farmor kallar det för Christmas candy. Så det är alltid en julgrej för mig. Med valnötter. Så en klick smör där. Och sen värmen på. Och sammanlagt ska det ta typ 2 minuter. Men blanda. Du vill bara ha det smälta. Du vill inte ha det koka alls efteråt. Då blir chokladen lite strävd och inte bra. Så bara smälta det helt. Rör om och om igen. Över och över. Sluta inte alls. Och sen när alla chokladen är smältad så lägger man i sweet condensed milk. Inte dulce de leche. Dulce de leche är karamelliserad sweet condensed milk. Och det blir för mycket. Och du ser det är ganska rinnig. Sen mixa om. Och sen lägga i valnötterna. Och mixa om igen. Och du ska ha det här formen med pappret i redo. Så direkt när fudgen är klar ska du lägga in och jämna ut det. Och sen lite flingsalt på toppen. Och det blir jättefint. Och lite krisp och lite salt med alla sötma. Sen ska man lägga den in i kylen i 1-2 timmar. Men sen efter det behöver man inte förvara det inne i kylen. Det blir bra utan.
Nu ska vi köra lite sweet cornbread. Det behövs någon coffee cake till jul tycker jag. Och det här blir perfekt. Recept i beskrivningen såklart. Så jo, bara lägg i allt och blanda. Det går inte att göra fel på det här. Och sen jag ska majsen inne också. Det blir en bra pop. Och lite extra naturlig sötma. Så julskinkan. När det är runt 45 grader efter 2 timmar ungefär, då är det dags att glasera det. Så bara ta glazen och lägg på. Så det blir ganska tunt på första gången, men jag gör det till 5-6 gånger. Så jag glaserar hela grejen och sen jag lägger den tillbaka i ugnen. Och sen 10 minuter till, mer glaze. Vackert va? Kolla temperaturen. Du vill ta skinkan upp till mellan 62 och 67 grader. Så jo, typ 1 timme. Sista timmen ska man börja glasera. Och varje 10 minuter som sagt. Superenkelt och supergott. Det blir lite tjockare för varje gång. Och en sista här. Om du inte glaserar en skinka, you're missing out. Kolla hur fin det blir. Ja. Julskinkan är klart. Förutom att vila det. Man måste vila det i en bra timme eller 2. Men jag tycker om det lite varm. Men såklart. Bara lägg den i kylen och det håller i några dagar. Sen det här var i kylen i några timmar. Sen är det bara skär upp det. Och det håller i några dagar också. Bara ute. Sen cornbröd. Det var på 180 grader i 1 timme. Var det här. Och du ser det ska vara hård. Inte mjuk. Sen måste det vila i typ 1 timme också. Jag ville det i kanske 45 minuter. Det var fortfarande lite mjuk. Och då smulade det lite. Och smashade ut. Man måste smasha det ut. Men du ser här, det ska smulla när jag skär det. Men dagen efter blir det perfekt. Så dopp i kaffet. Och jo, så här är skinkan. Kolla hur saftig och gott det är. Och jo, glaseringen kommer bort lite grann, men det är faktiskt perfekt. Då kan man sprida ut det på skinkan. Och få en liten bit av ytan på varje tugga. Så det är faktiskt funkar jättebra. Och det är ytan som smakar bäst tycker jag. Men det är så saftigt och fint. Så här lite valt tillsammans. Jag har lagt senapen på, honey mustard där. Nu är det dags att prova bara. Tack för att ni kollade allihopa. Hoppas vi ses nästa gång. Ha det.